Oj då, milda Matilda. Jag kan inte se något utan mina glasisar. Vad se nu? Här är de. Benjamin, tänk vad du har vuxit. Men jag kände igen dig. Nonna, jag kan visst inte se något med glasisarna heller. Här är jag, mamma. Benjamin, kära gosse, får jag se på dig? Oj, du ser framgångsrik ut. Och vilka är alla de här fina herrarna? Åh, vad vackert. Åh, kära hjärtanes, vad sa han? Tyst. Åh, kära Benny, det här var spännande. Ni menar Benny? Ja, ända sen jag bytte hans första blöja. Åh, kära hjärtanes, tack min son. Jag menar ers höghet. Inget liknande har någonsin hänt mig förut. Jag är den stoltaste mamman i världen. Men Benny, jag trodde du skulle tycka om att jag stannar. Rätt min son. Jag är hemma och väntar på dig. Skepp. Ett skepp? Ja. Självklart. Jag förstår. Berätta igen. Hur ska jag göra? Tänka sig ha ett skepp uppkallade efter lilla gamla jag. Härmed döper jag dig till moder Benjamin B. Banan senior. Jag visste inte att jag var tvungen att träffa kaptenen som hörde till båten. Det låter viktigt. Jösses, se alla de här bilarna här för broöppningen. Jösses, tänka sig att bara klippa ett band kan göra så mycket. Du är en bra borgmästare, min son. Tack. Ja, visst. Jag glömmer aldrig den här dagen så länge jag lever. Tack så mycket, Benjamin. Men jag ska tala om en liten hemlighet. Det spelar ingen roll alls för mig vad du är. Borgmästare eller inte, jag älskar dig i alla fall. Adjö allihop. Tack